Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Hejsan, hejsan. Nej. Första säsongen för dig i SHL. Hur har steget varit att ta så här långt? Ja, men det är tufft. Det är stor konkurrens här, så här börjar jag. Ja, Elias, det blir andra matchen ikväll med A-laget här under försäsongen. Hur är det att vara uppe och spela A-lagshockey? Nej, men det är väldigt kul såklart. Nej, nu får vi börja om. Nej, men ska vi börja om? Nej, vi kör på. Vad ska jag svara på? Han har en gammal fråga, börja om. Ja, jag heter Theo. Vänta. Jag var jävla vilken klen klappning jag började, men jag kände nervös. Vänta, vi måste gå in i... Vad tror du är viktigt för mediateamet att ta 3 poäng? Ja, men vi måste steppa upp, känner jag, från försäsongen. Vara redo nu när vi växer upp och börjar spela om 3 poäng. Så att, vi måste steppa upp här. Nej, men det... Va? Vad säger du? Vi kan inte prata om nästa match. Kan vi det? Nej, men va fan. Vi är här och nu. Ska vi inte fira 3 poäng? Vi ska ta bort den här sen. Då firar vi 3 poäng och stänger kvällen där. Nej, men du får ta bort det.